Låt mig ge er ett råd. Ett råd som jag kom på när jag gick här omkring som arbetslös på Malmös gator en gång i tiden för 25 år sedan. När du känner dig vilsen, när du inte vet vart du ska gå, men vissa verkar peka åt ett håll och andra åt ett annat håll. Let your body decide where you want to go. Let your